Är det öppning på torsdag? Jajamän, på torsdag klockan 11 så ska vi upp dörrarna. Ja. Mm. Hur känns det nu när du har upploppet kvar? Ja, det är väl lite stressigt så här i slutet. Det dyker alltid upp saker som man ska göra, men det ska bli skönt när man är igång och allt är på plats i alla fall. Så, men det är alltid några stressiga dagar i slutet. Mm. Innan. Ja. Hur skulle du beskriva den här restaurangen? Vi försöker ha ett helhetstänk med både inredning och kombinerat med bra mat och musik och trevlig personal och så. Så att inte bara en bra bit utan allt ska täckas in i tanken. Vilken typ av mat blir det? Till början så blir det renodlat hamburgare. Blir det. Som vi gör från grunden själva. Vi blandar in dressingar, mal eget kött och ja. Som gör allt ihop fungerar. Mm, precis. Ingen halvfattig plats. Nej, på fritten köper vi färdigare i och med att vi har så stora volymer. Mm. Hur många kunder kan ni ta in på en gång? Ungefär 100 sittplatser är det. Så där är krokarna. Mm. Varför öppnar en sån här restaurang i Örebro? Det saknas här tycker jag, helt enkelt. Så hittar den här fantastiska lokalen som är totalrenoverad numera då. En trevlig stad som håller på att växa. Mycket studenter, så att jag tror stenhårt på själva staden. Mm. Vad var det som gjorde att ni fastnade för den här lokalen? Dels utserveringen var ju en orsak. Sen är det en väldigt häftig känsla med just när man går ner i källaren, tycker jag. Så att, ja, man hade en vision framför sig direkt när man steg ner här. Men ni har fler restauranger upp i landet? Det är inte bara ja, jag driver ju ett annat hamburgerkoncept också under ett annat namn. Du ligger i lite sämre lägen så att Dinea blir i centrala lägen. Vad är den stora utmaningen då att hamna så här mitt uppe i stan? Stora utmaningar, vi har ju väldigt många sittplatser så att restaurangen ska ju fyllas. Maten litar jag på till 100% på. Då ska man hitta bra personal, vilket jag hoppas vi har gjort. Så att det är väl de stora utmaningarna egentligen. Mm.